vara här. Jag vet hur jag ser ut, för det talade Ryan om för mig när jag kom här. Jag tänkte som frisören. Jag ser tydligt ut som att man har slagit ihop de två tv-programmen Paradise Hotel med Bondesöker fru. Thanks! You look like a gay Sean Connery. Han snackade ju lite Ryan om det här med att ingen sitter längst fram liksom. Jag tänkte, det är lite som i skolan eller? Och sen kommer man fram hit och så sitter det två killar i glasögonen liksom. Okay, men liksom man ser det, ni pluggar ju i skolan, ni har ju fina kläder, klockor, snygga tjejer liksom. Så sitter det två killar här och säger det klark liksom. Jag tror, han har ju en kunde på GLF telefonen uppe, jag tror budskapet här är att oavsett om du pluggar hårt i skolan eller inte liksom, så hamnar du ändå på första raden om du är invandrare. Och nu är det fan SD som styr. Nej, jag vet inte, det här jävla, säg vad ni vill om valet alltså, men det är ju inte ett bra betyg till de som hade makten liksom, att hela svenska folket bara, ja, den så tack för det ni gjorde, men nu vill vi nog ändå testa det här med nazism istället. Och så där, liksom, Jim Åkesson, han gör ju allt han kan, hela valet var ju bara liksom att han försöker liksom förneka att de är nazister, det är ju det han gör liksom. Och så första som händer sen, när de har vunnit valet, första intervjun på valvakan med den första Sverigedemokraten säger haha, är det seger? Liksom, direkt bara. Jag ser Jimmys blick då, liksom. Det är... Gick en sekund. Men hon räddade det ganska snyggt för ändå igen, eller hur? Hon var ändå så liksom, är det helgseger? Helgseger? Helgseger var ju snyggt liksom, det var bara det att det var måndag.